Tjena, tjena, Fotomicke här. Nu tänkte jag visa hur jag packar min ThinkTank Streetwalker Hard Drive. Så ni får se vad jag har. En standardutrustning. Och hur jag packar den. För att det är väldigt bra. Det är en av de bästa ryggsäckar jag har. Men vi svidar om kameran så att ni får en mer överblick. Ja, då ska vi se hur vi har packat min ThinkTank. Vi börjar med min dator. Då har jag en MacBook Pro i den. Så, vi lägger upp den på bordet här. Så, du har ett speciellt datafack för den. Väldigt bra. Och så här packar jag min väska eller ryggsäck. Jag har då en 1424 som jag har i ett fack. Jag har en 85 1,8 liggande i. Jag har en D3S med 2470 påmonterad. Så. Och jag har en D700 med batteripack och en 7200 som jag har. Under den så har jag ett fack där jag har en SP900 som ligger trevligt skyddat på det sättet. På den här sidan så har jag då en D300 med en fisheye på. Så, den har jag med som remotkamera. Vad jag har det är ju att jag har två stycken Pocket Wizard Multimax med mig. Och det är för att köra kameraremot bara. Sen har jag då en SU800 och en SP900. Så jag har två stycken SP900 och en SU800 med mig. Och tre kamerahus. Och en, två, tre, fyra, fem objektiv. Det är en ganska lagom utrustning. Allt ryms i denna ThinkTank. Sen finns det lite reservbatterier och lite andra saker i. Och sen har jag då mina minneskortsfodral. Så jag har 10 minneskort med mig, standard. Och här är lite SD-minnen och 8 gigar. Lite blandat. Och i den här så brukar jag ha lite kablar och lite sådana saker för att köra. När jag kör kamerakontrollprov och det. Men det var allt från Fotomicke. Tjena, tjena!